Inge Karlsson's farm Hultsgård in western Sweden produces organic meat. He wanted a machine for improved forage harvest and decided to construct it himself. It is a 10-meter wide harvesting machine for cutting, windrowing, tedding and conditioning. The technology leads to better drying in the field and a minimum of soil contamination. The driver doesn't have to spend time on changing machines. It is possible to perform two tasks at the same time and you have several machines in one. The machine saves energy and time and provides flexibility. Controlled traffic farming results in long-lasting lays and more legumes. Grunden till att det har blivit en eller kommer att bli den här maskinen är ju egentligen de funderingarna över de problem som jag har sett finns i vallodlingen och dess teknik och skörda. Det är ju en vallskördemaskin här då som gör egentligen vad fyra maskiner gör idag. Den slår och bredsprider, den vänder och den stränglägger och kan även stränglufta. Den får en arbetsbredd på 10 meter, resten av ytan kör vi inte alls på. Och därigenom så slipper vi ju markpackning. Man kan få kanske 10-15% högre skörd. Man får klöven till att växa på ett helt annat sätt. Det är ett foder som har högre proteinvärde också. Och ett högre fodervärde. Det unika med den här maskinen också, det är ju det sätt som den arbetar på då. För att få ett renare foder. Och den plockar ju upp med en fingerrotor som sitter mitt i maskinen här. Och det gör ju att vi inte behöver släpa ihop materialet utan vi får det slutet till en sträng. Effektivare, för i samband med den här så kan man också kombinera med typ en press. Och då kan man i en enda överfart, om man har en gröda som har rätt TS-halt, slå av och få det till sträng och i en bal på en enda överkörning. Möjligheter att ute i fält byta teknik beroende på väder och så här, att du kanske vill, helt plötsligt ser du att det blir regn, ja då strängar du ihop det om det är lagom torrt och så här va. Så du är mycket mer flexibel, du behöver inte ligga på vägen lika mycket och hämta olika maskiner. Att jag har utvecklat den här och ändå har så små fält hoppas jag ska medföra att jag har fått med mig den här biten och jag har planerat för den att den ska bli smidig även på små fält. För det är en brist många gånger med maskiner. Att de är gjorda att gå på stora fält. Kommer du på mindre fält, ja då kommer de aldrig upp i den kapaciteten som man hade hoppats på. Ja, dels är det ju att den är buren. Och då får man en annan följsamhet i svängarna. Och för vallproduktion mångt och mycket är många gånger på oregelbundna fält. När man kör med maskinen så kan man ändra stubbhöjden under körningen genom att ändra toppstången. Släppskornas placering där då? Ja, och de sitter ju här och jobbar precis det som materialet eller gräset plockas upp. Vilket gör att följsamheten mot marken blir ju mycket bättre. Vi har liksom försökt att plocka ihop det bästa, om man säger så. Ja, just det. Ja, precis. Ja, det är jag som är genombakom den här.